Hög sådan mot straffpunkten ungefär. Studsar i straffområdet. Skjuts upp på handen, tycker man, och så är det skott i mål! Löfqvist kvitterar till 1-1. Man har varit farliga på fasta situationer. Och till slut får man utdelning. Henrik Löfqvist. Montiel. Skickar in den i straffområdet, skarvas vidare och det blir farligt och det är mål! Och det är inte någon offside. Dalkurd tar ledningen med 2-1. Leonard Pilana inhopparen. Ja, det är ett sjukt vackert ledningsmål också. Är det Montiel som klackar på vägen? Han har inte blivit se om det var.